la Tour de France. Snubbet höger, längs vägen. Långt bort eller? Ja, nej, precis i stan. 2-2-2-2. Nej, skjut inte upp. De siktar. De börjar. Ja. De börjar. Och det är på dig? Japp. Ja, det hörde jag på dina händer. Jag knockar igen den här snubben. Ja, riktigt till som fan. Jag var inte beredd på att han skulle vara man. Vilket fönster är de till? I höger eller vänster typ? Det som är längst västut. Västut. Väst? Ja, hade jag tagit mig över vägen så hade jag kunnat hitta dem. Var det efter det eller? Nej, det var jag som sköt för att lobba in en granat. Ja. Lol, jag fick nice, jag fick en kill. Det är det. Nu kommer det på helvete där. Nej, gas. Jag måste blåsa på cirkeln, jag gör mer skada snart. Close enough. Ta med där vid stenen. Ja, jag rör mig nog en liten bit innan jag vill börja med det. Ja, hade du en sten? Ja. Pusha huset där nu. Ja, jag tar gärna tillbaka ett med. Japp. Jag har ett. Ja, vi går in i huset och donar med det där. Oh, är det då? Fan, jag får scope på hålet. Kom en bil bakom oss. Här ligger det. Ja, är det någon som har lite 556 eller jag har dricka. Det är ju fan en Red Bull där. Här ligger det 556. Ligger 556 på påsen. De har ju det på. Jag har säkert klarat mig i alla fall. 140 burde där om det är någon som behöver. 140. Ja, 90 kan du få. Vi måste dock röra på oss. Jag har typ 200. Fy fan, de behöver mer än mig. Nej. Bilen där. Springa. Cirkeln kommer snart. Det gjorde den. Och jag springer och reloadar. Jättebra. Sluta! Nej, jag går rätt in alltså. Jag har inga meds överhuvudtaget. Jag har ett medkit. Mm. De blir beskjutna där uppe i bilen. Ja. Kommer nog jag med när jag springer här. Ja, fan så ska jag vara ute på den jävla byggknull. Ja, det skjuts lite överallt. Byggknulla kullen. Jag hatar den där jävla kullen. De var ju lite fördel de som landade där. Det är en bil på höger sidan. Nere vid stranden. Är vi innanför här nu? Japp, vi har två pers här. Här? Precis för mig. Stranden. Nu är det skott på mig. Någonstans. En är vid båten. En står halvt i vattnet. Ja, en sista simmar vid båten. Det är en längre botten. De vid bergskanten är de lever, eller? Ja.
HP alltså. Uppifrån kullen. Det är väl nerifrån. Där är en båt jävel. Ja, där var. Spring player. Ja. Du som ligger skjut signas att eller? Ja. Suppressing fire, vet du. Jag fick upp en del meds så jag droppar direkt till dig. Jag rusar mot dig. Finally killed. Vart fan är med? Jag vill ha hjälp. Nej, då firefippa. Ja, det är ju lite synd. Fick vi den här snubben här eller? Fick en där. Jag vet inte om det finns fler. Jag kan rusa in med shotgun. Men nu rann in. Ja, det är nästa cirkeln vi hinner. Ja, alla var döda. Jag ger mig själv 5 sekunder. Aha. Sittet bedrövligt illa här. Fan, ska man komma upp här nu? Jajamän! Måste springa runt. Medda. Nej, jag är redan högt. Det är för sent medda. Ja, jag har inte varit upp ändå. Ja, det är det faktiskt. Jag är färdig med det här spelet för nog. Ja, 9. Hur fan blev den? Det är ju jävla horspel. Hej. Hej du. Lusa. Stadigt. Jag är busken. Snälla, låt mig hålla busken. Yes. Så avslöjar min position som jag ska ta. Jag vill ha hans kar. Du tycker han, eller? Ja. Thank you.
fan är hans bussa? När de är upptagna. En, två.